Jag vaknar med ett ryck. Går upp och öppnar fönstret. Klockan är 3. Det är dimma. Jag känner mig obehagligt emot och undrar om det är någonting jag drömt. Sedan sitter jag på sängen. Staden sover. Från gården stiger en doft av jord och förruttnelse. Någonstans i rummet står det gula skrivbordet med den svarta telefonen. Någonstans den bruna palmen. Vem är jag? Var befinner jag mig? Jag är tillbaka i lägenheten. Mamma sitter vid skrivbordet. Silhuetten av hennes hatt avtecknar sig mot fönstret. Ljuset är inte tänt, fast det är sent. Hon håller telefonluren med bägge händerna och lyssnar. Långt bort ifrån talar en röst. Jag förstår inte vad den säger. Det enda jag förstår är att någonting har hänt. Jag betraktar skuggspelet på tapeten. Dagen gryr och bilderna bleknar bort. Jag såg en värld som en gång var min. Vem var det som ringde? Var det någon som skulle dö? Och tågresan vi gjorde redan samma natt. Thank you.
en natt i början av 70-talet. Jag körde bil mellan Märsta och Vallentuna. Natten är ljus. Det är försommar. Jag passerar kyrkan i Långhundra och ser skymten av en älg. Jag slår på bilradion. Programmet handlar om Ronald Lang, centralgestalt i den nya brittiska psykiatrin. Två av hans böcker har väckt stor uppmärksamhet. The Divided Self och The Politics of Experience. Lang har arbetat med personer som gjort psykotiska resor. En erfarenhet som löser upp jagets gränser och startar en infernalisk svindel. Medvetandet rusar bakåt genom skapelsen, passerar stadier där det varit för miljoner år sedan. Jag kör in på en mindre grusväg genom ett ödsligt kalhygge. Plötsligt blir jag tveksam om vägen. Programledaren byter fokus och börjar tala om familjens budskap. I samma ögonblick känner jag igen ett kyrktorn långt borta. Den stigande oron sedan jag lämnat huvudvägen är borta. Jag bromsar in och parkerar bilen in till ett grustag. Familjens budskap. Jag uttalar orden för mig själv och hör blodet susa i öronen. Det är som om hela landskapet omkring mig och bilen, dimman som stiger ur våtmarkerna, husgrunderna under träden, jordkällarna med sina obeskrivliga innehåll. Det är som om hela denna värld rymdes i de orden. Familjens budskap. Som om jag alldeles oväntat fått en vink om ett större sammanhang där jag hörde hemma. Som om den ensamhet och rädsla som alltid plågat mig var över. Kunde det vara sant? Jag sitter i bilen och gråter. Ljuset från strålkastarna plöjer en gata in i granskogen och träffar en rotvälta. Siluetten liknar ett huvud med vilt fladdrande hår. Det är en syn som både tröstar och skrämmer mig. Vem är jag? Vem är den andra? Har jag ingått ett förbund med mörka makter? Har denna natt ställt mig utanför tiden? Jag vet inte, men kanske blev konsten mindre viktig för mig efter det här. Dess innebörd skiftade i varje fall från något yttre till något inre, från något allmänt till något enstaka, något djupt personligt. Jag insåg att min ensamhet i världen var något som skulle följa mig, men i en annan form. Mitt liv hade rötter som jag aldrig anat. Var det mitt uppdrag att hitta dem? Fanns min familj där inne i dunklet? En armé av skuggor som talade genom mig, som använde min röst. Jag har aldrig kommit till klarhet. Det som hände i bilen den där natten förblir en hemlighet. Nyckeln ligger begravd någonstans mellan Märsta och Vallentuna.
Det hände för många år sedan. Jag strövade omkring i Frihamnen, nära min ateljé, på den tiden. Jag kom till en grusplan där ett stort pansarglas hade krossats. Intill stod en liten trälåda. Utan att veta varför började jag fylla lådan med glasbitar, lager på lager. Jag tror det var första gången som jag fick syn på mig själv. Den här lådan av krossat glas förklarade allt. På samma gång var den farlig, obegriplig och främmande. Ett meddelande utan avsändare. Jag bar lådan till ateljén och ställde den på golvet. Ljuset letade sig ner genom sprickorna. Sedan förlorade sig blicken i en grå tystnad. På morgonen började vinden och sjön tillta. Och på kvällen hade vi frisk vind på ganska grov sjö. Elvakungen är en roman av Michel Tournier. Den slutar i det gamla Ostpreussen våren 1945. Nazisternas tusenårsrike kollapsar. Alla är på flykt. Ryssarna närmar sig. Världen står i lågor. Mitt i denna oerhörda apokalyps lägger Tournier in en scen som i sin tystnad och gåtfullhet är oförglömlig. Huvudpersonen befinner sig i en sovsal för Hitlerjugend. Månen kastar sitt ljus på de slumrande pojkarna. Han försjunker i en betraktelse av deras rakade huvuden. Det liknar magnetfält. Ensamma planeter i ett oändligt kosmos. Han tänker på sin barndom, på skolgårdens ensamhet, på den dödens sömn som snart ska omsluta dessa drömmande unga män. De magnetiska strukturerna inger honom ett paradoxalt lugn. På något sätt är de sovande pojkarna redan inskrivna i en annan värld. Det finns ingenting att frukta. Alla är redan döda.
jag var liten. Mycket liten. Såg jag ibland en enbent man på gatan. Han skrämde mig, men jag stirrade på honom så länge jag kunde. Slutligen tvingade jag mamma att rita av honom. Det var hemligt. Någonting mellan bara henne och mig. En enda gång såg jag Gunnar Ekelöf. Det var en tidig vårdag 1963. Han kom ut från Systembolaget mitt emot Kungliga biblioteket och gick norrut. Jag kände igen honom från fotografier. Hans ansikte var påfallande blekt, nästan gråvitt mot den svarta basken. Portföljen han släpade på var tungt lastad. Gången ostadig. Utanför Rönnells antikvariat blev han stående. Efteråt har jag ofta tänkt att jag borde ha gått fram och hälsat. Hjälpt honom med väskan eller vad som helst. Men jag vågade inte. Några år innan mamma gick bort, vilket inträffade den 11 september 2001, fick jag veta saker som ställde hennes liv i ett delvis nytt ljus. Det var efter en begravning i Dalsland. Ett mindre sällskap promenerade bort till ett hus i närheten där mamma bott som barn. Ingen var hemma. Det var tyst och tillbommat. Vi blev stående utanför köksfönstret. Hon blev plötsligt som förändrad. Jag satt hos mamma medan hon dog, viskade hon i kökssoffan. Och sen lyfte hon blicken mot övervåningen. Där uppe hade pappa stängt in sig. Han kom aldrig ner. Hon drar mig avsides. Jag måste berätta något som ingen känner till.
viskar hon och fortsätter. Jag vakade hos mamma de sista timmarna och bläddrade i ett fotoalbum. Då greps jag av en fruktansvärd ilska. Tog en sax som låg på köksbordet och stack ut ögonen på min pappa. Varenda bild där han förekom hackade jag sönder. Hon blev alldeles tyst, liksom förstummad av sina egna ord. Sen kastar hon en sista blick mot hans fönster och säger sammanbitet: jag hatar honom fortfarande. Pappa talade ofta om sitt liv som förlorat. Att han stod på de förlorade sidan. Jag kände tidigt att han menade allvar. Att det var något han försvarade. Men jag förstod inte den komplexitet som orden rymde. Som om det förlorade och misslyckade dolde någon sorts hemlig kraft som ingen kunde begripa. Långt senare berättade han. Jag var vuxen då och han själv hade det mesta bakom sig. Men livet hade hunnit ikapp honom. Han ville att jag skulle veta. Han ringde en natt. Han hade tagit in på ett hotell någonstans i Sverige och supit ner sig rejält. Det var hans enda möjlighet att bryta tystnaden. Det som plågade honom var ett minne från krigsåren. Han var 8 år och sålde skosnören på gatorna. Det var i december 1916. Ibland vågade han gå in i husen och ringa på dörrarna. Där tar berättelsen slut. Thank you.
Fotografiet visar en nederdelen av en krona. Tredje rutig klänning med spets. Hon håller ut tyget. Under skymtar hennes oformliga knän. Hårt snöda skor. För små strumpor. Allt registreras på mindre än en sekund. Men det mest ögonfallande är att hon är avklippt på mitten. Som om en amatör eller ett barn hade tagit bilden. Eller som i det här fallet Anders Pettersen. Den professionella kontrollen har lämnats därhän. Liksom den kallt registrerande blicken. Fotografen tycks ha försatt sig i samma predikament som sitt offer. Det handlar inte längre om estetik. Mediets förbannelse är upphävd. Vi kan glömma här och nu. Vad finns kvar? Du invänder, visst handlar det om estetik. Medkänsla är en sak. Känsla för form är en annan. Men vad är det som händer när känslans krav får formen att vackla? När vi tvingas överge oss själva och det språk som gör oss blinda för livet och de levande. Känslan av skam är den revolutionära handlingens fundament och förutsättning, säger Frans Fanon. Jag inbillar mig att Anders Pettersen delar den uppfattningen. Anders Petterséns uppdrag har alltid varit nedstigningen till de spetälska, de förtryckta, de levande döda. Alla de som krälar utanför murarna. Att gå dit gör man bara tomhänt. Utan skyddsnät. Det finns ingen återvändo. Ibland kan man hitta på baksidan av ett taxikvitto några spretiga streck som man undrar varifrån de kommer. Har någon försökt att göra en karta? I ljuset som en fladdrande neonskylt ritades en vägbeskrivning som omedelbart föll i glömskan. Er konst är patetisk, säger en kritiker i ett samtal med Christian Boltanski, som svarar: vad jag vill är att få folk att gråta. Jag gick vilse i museet och hamnade i ett rum med så kallade falska mumier. Innehållet i sarkofagerna hade röntgenfotograferats och negativen placerats på ljusbord intill varje mumie. Det var som att se in i kistan genom trä, målning och bandage. Istället för kropp fanns ett slags träattrapp. Åderingarna i detta tusenåriga trä syntes mycket väl. Och det slog mig att just så här är mitt eget projekt. En ersättning för något som tagits bort, som inte längre finns kvar.
den 2 mars 1998. En solig och kall dag i Stockholm. En gammal kvinna som jag känt i många år är död och ska begravas på Norra kyrkogården. Vi är 5 personer som samlas för att ta farväl. En av dem är fotografen Sven Åsberg. Han berättar att han hälsade på den gamla damen på Alla hjärtans dag den 14 februari. Hon sov mest hela tiden när han tog några bilder. Jag tänker omedelbart på Åke Göransson. Det lilla blårosa porträttet av modern sovande och nämner det för Sven. En vecka senare kommer bilden. Målaren och fotografen har stått inför samma motiv. Det vänstra ögat är dolt av kudden. Det högra slutet, men inte helt. På målningen är ögats volym markerad med en mjuk, grönaktig färg. Skuggan lyser. Båda bilderna är avklarnade, stilla. Målaren rör sig bort från det han ser. Fotografen kryper närmare. Två landskap. Det ena en månformation på väg att upplösas. Det andra en sten som vilar i sanden och påminner mig om min egen hud, min egen kropp, dess sprickor och håligheter. Båda vilar i det oceaniska. Båda drömmer. Jag frågar mig hur världen ser ut från hennes håll i uppvaknandet. Är det det tillståndet som Göransson vill åt? Vad är denna skimrande gröna oval, balanserande på den sneda horisonten, om inte kvintessensen av Åke Göranssons måleri, färgformen? Ljuset blir konstnärens snart sagt enda motiv, skriver Arne Sobelius i ett försök att beskriva utsikterna från fönstret, deras gradvis stegrade abstraktion. En iakttagelse han gör är att synfältet krymper undan för undan. Murar, träd, gatlyktor och människor rensas bort efterhand tills bara 2 huskroppar återstår. En varm och en kall rektangel ställda mot varandra. Alla orienteringspunkter i en synlig värld har lämnats därhän. Allt flyter, allt är färgform. Allt är sublimerat till ett oerhört vemod. Några dagar senare går jag ut till Vinterviken. Det är kallare. Isen håller på att lägga sig. Jag spanar ner i det mörka vattnet. Det häver sig tungt under det växande istäcket. Inifrån isen hörs ett utdraget knaprande ljud. Spröda, stötvisa ekon. Jag tänker på farmor, att vi stod här en vårvinter och hörde isen gå upp. Hur dånet förflyttade sig över isvidden och slutligen bröt fram som mörka tecken i det vita. När kan det ha varit? 1941 eller 1942. Ungefär då tar Åke Göransson för sista gången fram sina färgtuber och en masonitbit på 17x14 cm. Mamma är på besök. Hon har kokat starkt kaffe och haft med sig cigaretter. Nu målar han hennes ansikte, det vita håret över pannan och ögonen som alltid ser på honom. Han arbetar tyst och koncentrerat utan att ett enda ögonblick kasta en blick åt hennes håll. Hon finns där och han vet det. Hon bryter tystnaden och berättar att allt är sig likt hemma på Höjdgatan. Arne Sobelius har hälsat på. Sen börjar hon packa ihop sina saker och tittar i förbifarten på målningen. Inte har jag väl såna där stickande ögon, säger hon vänligt och söker hans blick. När hon ska gå och står i dörren säger han: det är någon annan.
sist. Jag har alltid föredragit materien framför formen, skriver Michel Tournier i sin debutroman Fredag. Att ta på något, att inandas dess stoft, är för mig mer upprörande och genomträngande erfarenhet än att se och höra. Orden finns nedkastade i Robinsons loggbok och anspelar på ett minne från barndomen. På väg till skolan ser Robinson genom en källarglugg en bagarlärling som knådar en deg. Och jag kunde inte föreställa mig något lenare, mjukare eller mera tillmötesgående än den stora, huvudlösa, ljumma och lasciva kropp som i tråget hängav sig åt en halvnapen mans fantag. Är det så att man alltid skriver om själva skrivandet? Är det det som är motivet när man skriver? Sökandet efter skrivandets botten? Jag har alltid känt att det finns något djupt kroppsligt bakom en text eller en sida oskriven eller tom. En sorts prenatal deg. Tourné har en lång lista över olika slags materia som alla är ekon av en sån ursprunglig kroppslighet. En dag hittar Fredag, för att ta ett exempel, en gamunge som fallit ur boet. Ett fult, stinkande kräk vars blotta anblick gör Robinson illamående. Fredag bestämmer sig för att hjälpa den dödsdömda fågelungen att överleva. Han tuggar maskar från kött som ruttnat i solen till en gröt som man spottar ner i det vidöppna gapet. Djuret är nära döden men klarar sig. Tugga åt små fåglar, muttrar Fredag triumferande. Sista veckan i juli 1937 var slutfasen i målaren Åke Göranssons farväl till verkligheten. Mina anteckningar om Göransson får inleda och avsluta en egendomlig stillhet. Det var aldrig planerat så, men var kanske en poäng på något sätt i hans sista projekt innan han försvinner in i sjukdomen metaforiskt. Allt socialt liv är då förbi. Barberaryrket, fästmön Ingrid och deras gemensamma dotter, de få målarvänner i Göteborg som han hade. Han har flyttat hem till sin mamma på Höjdgatan 10 i Landala. När färgen tar slut målar Åke Göransson med skokräm. Jag hörde talas om historien någon gång i mitten på 50-talet. Den bet sig fast. Jag har aldrig kunnat glömma den. Han saknar också duk och penslar. Han målar med fingrarna på speglarna i hallen. Han är svag av TBC och går upp sent på eftermiddagen. Arbetet tar hela natten. Han somnar utmattad i gryningen. Innan Hanna Göransson går hemifrån torkar hon bort skokrämen. När hon kommer hem är han i full gång med speglarna. Hon förstår att slutet är nära. Jag försöker se Göransson i aktion framför spegeln. Han iakttar sin spegelbild som så många gånger förr. Men han saknar allt. Vad återstår då av måleriet? Att måla över sig själv. Att måla ett annat själv. Att ge detta andra en hud, ett skal, ett skydd. Att varje dag av den korta tid som återstår ställa sig framför det tomma glaset och invänta bilden. Kroppen före födelsen. Det mjuka mörkret. Ja, Åke Göransson speglar fram ett ansikte med fingertopparna vidrörande sina bleka, insjunkna kinder, frenetiskt
gnider han in skokrämen. Mörker blir ljus. Resultatet gör honom upprymd. Han letar efter tobak men hittar ingen. Kaffet är också slut. När Hanna kommer hem sover han djupt. Den som skriver gör hon samma sak. Skriver över, suddar ut, lagrar text på text tills allt blir oläsligt, utan mening. För att slutligen i detta grötiga palimpsest ana konturen av en varelse som står utanför språket. Den rena kroppen som skymtade i badarlärningens steg. Det svarta lysande ansiktet i spegeln. Omtagningar, strykningar, ändlösa upprepningar. Skrivandet fullbordas. Skrivandet fullbordas när den som skriver försvinner i texten. Så skulle vi inte ha haft någon performance-konsert på Renets och inte någon avantgard. Lotta var med på vår första performance. Och Leif var med på vår första ljudkonsertskivan. Och en text
Ursäkta. Det var en sak som jag bara skulle flika in här. Ja. Valet av den första mars, ingen tillfällighet. Det känns... Vi gjorde någonting då, va? Ja. Ja. Den första mars för 10 år sedan, exakt 10 år sedan, så var vi i det här rummet och gjorde någonting. Som var... Var det Alan Brand eller vad? Nej. Vi har gjort så många grejer, så det... Nej, det handlade om Mark för Seta delvis. Ja, just det, det var en utställning. Ja, det vill säga jag står i... Någonstans i rummet där med en A4-sida och Lotta Melin kommer ner för en trapp med en klädnad med påsida bestick som klirrar. Och syftar på en scen i Marcus hjärta där den här drottningen, eller Kurtz drottning, kommer fram ur djungeln ett kort ögonblick. Innan den här ångaren vänder då och seglar söderut igen, då väntar ett någon sorts anfall ifrån skogen, men det kommer inte, utan en sorts egenhundlig tystnad utbildar sig, och då visar hon sig plötsligt på stranden i den här modelleringen med glaspärlor och sådär, så att det var någon sorts... Men det handlar också om de här två dagarna har något gemensamt, så handlar det väl om en sorts någon som försvinner in i... Ja. Texterna som finns i den här boken om Elis Eriksson, som jag då läste i tidningsform, så man måste söka upp Elis Eriksson. Och det här hade jag nog inte vågat annars, men i den här texten så fick jag lära mig att det inte finns några konstnärer och det finns ingen konst. Så när jag hade kommit till Elis Eriksson och kallade honom för konstnär, så hade vi nog aldrig fått titta ut Pavan-häfterna, utan... Sen fick jag också mod till oss att ge ut de här fragmenten som blev Resan till Rom. Det var också Janne väldigt mycket inspiration. Så, att, och, så hade vi inte haft de här utåtriktade aktiviteterna, så hade ju hon inte funnits kvar. Men hade inte ni kommit på de här utåtriktade aktiviteterna, hade det definitivt inte funnits kvar. Och om ni inte ibland också hade köpt en bok sådär, så inte heller. Men jag kan säga att den här boken, den är bara tryckt i 300 exemplar. Det är en riktig raritet. Och dessutom med Jan Håströms namnteckning, som är en investering. Så stort tack för att ni kom, och vi kör på.